42.06. Rohana spelar minigolf. Hennes medelvärde efter tre banor är 5 slag per bana. Och efter 4 banor, 4 slag per bana. Hur många slag hade Rohana på den fjärde banan? Okej. Ska vi titta? Vill ha penna först. Jo. Om man har 3 banor. Jag har lite problem med den här igen. Nej. Multiplicerar med 5. Så. Så har man 15 totalt. Så har jag 15. 15. Adderar med den sista. Det vet inte jag. Adderar med 4. Är lika med 4. Okej. Jag ska förklara nu. Den 3 banor. Det 5 slag är medelvärde. Så 5 gånger 3 är 15. Totalt. Och den andra, vi har redan 15 för de 3 och den sista vet vi inte. Och då måste vi dividera med 4, därför det är 4 vanor redan. Är lika med 4 som står här. Och det är den som vi skulle bestämma. Så om vi multiplicerar båda led med 4. 4 där. Så får vi 15 plus x är lika med 16. Om vi subtraherar båda led med 15 så får vi att x är lika med 1. Och det gick så bra för hon och henne. Rohan hoppas jag en hon. Att det bara en gång. Ett slag.